prata om det svåraste som finns, tycker jag i alla fall, som förälder att ha varit, och det tror jag många med mig tycker. Och det är att sätta gränser och sen också hålla på de där gränserna när det gäller barn och barnuppfostran. Jag har bjudit in Fadi Lado, välkommen hit, och Carl Eder. Båda är ni psykologer, barnpsykologer, och dessutom jobbar ni med det här med beteendet av hjärnan, att man kan förändra beteenden, KBT. Om vi tar och pratar om det här med gränser nu då. Vad, är det viktigt att välja sina strider? Vad är det man ska sätta en gräns för? För det är ju ofta strider kring det där. Ja. Precis, och då har det nästan gått lite för långt. För gränssättning handlar om att vad man gör innan man behöver, det behöver komma upp till en strid. Att förebygga konflikter kan man säga. Vad, kan du ta något exempel då? Ja, och det är någonting som vi brukar prata om ganska mycket. Det handlar om det här med tydlighet. Alltså vad innebär det när vi säger olika saker? Senaste gången det... Jag har ett litet exempel. Mm. När vi och Kalle var åt lunch tillsammans med min femårige son, så undrade han, när kommer maten? Mm. Och då svarade ju jag, snart. Mm. Och då fick vi direkt en fråga, när? Mm. Snart, sa jag. Men när? Ja, men om några minuter. Men när är det? Just det. Och då tänkte jag, det här är ju en app som vi brukar rekommendera. Mm. Det är helt enkelt en timer för... Ja, för att skapa tider. Mm. Och då la vi in 5 minuter, för jag uppskattade att det skulle ta ungefär 5 minuter tills maten kom in. Mm. Och så sa jag till honom, så kan man spela in ett ljud här. Nu kommer maten. Nu är den inställd på 10 sekunder, men man kan ställa in själv. Och då satt han och tittade på det här förstås. Precis. Och då startade jag den och så sa jag, när det gula försvinner. Då kommer maten. Då är man ju konkret och tydlig istället. Och då kan han följa tiden själv. Nu kommer maten. Precis. Nu hade vi så tur den gången att maten kom precis. Efter 5 minuter. Ja, precis. Annars får man, får man säga vad konstigt om man hade sagt det. Vi kör en gång till. Ja, precis. Så kan man köra och det intressanta var att han slutade fråga och satt bara och tittade i 5 minuter. Och sen kom maten. Och sen kom maten. Då blev ni trovärdiga. Mycket lägligt, precis. Men det här kan man ju använda. Det här med tid är ju när det är den där cirkeln som försvinner väldigt bra. För det blir så konkret. Ja, vilka andra tillfällen är bra att använda det då? Det kan ju vara vid många olika tillfällen, till exempel kring läxläsning. Mm. När man gör läxan. För många kan det vara svårt att veta, vart ska jag börja? Mm. Vilken läxa? Hur länge ska jag sitta? Och efter det, hur länge får jag ta paus? Precis. Tid är ju en abstrakt sak. Det är som vi pratade om tidigare. Även vi vuxna kan ju ha svårt att veta, vad är 5 minuter? Eller, och vad är snart? Mm. Det är ju ännu mer abstrakt. Mm. Och så blir det lite kul också antagligen det här. Så när man läser läxa, då sätter man läs läxan i 10 minuter. Precis. Om det är mindre barn. Precis. Och då kan man vara ännu tydligare i den instruktionen, läs läxan. Så man kanske ska jobba med engelskan från uppgift 1 till 5. På 5-10 minuter. Ja, så har man den här som hjälpmedel då. Delar upp det och strukturerar upp det. Mm. Och så blir det en belöning i att man får ta en paus också. Och då tidsätter man den också. Ja, exakt. Du har 4 barn. Har det fungerat det här? Ibland är ju teori en sak och praktik något annat. Precis. Just den här appen har faktiskt fungerat väldigt bra. Jag har provat den i ganska många olika situationer. Och det fungerar väldigt bra. Det hör vi också från föräldrar som vi träffar. Att när vi rekommenderar den här sortens interventioner, som man kan kalla det, struktur, att ha scheman över saker och ting, som läxläsning, om man planerar in en tid varje dag som man läser läxorna och sen håller på det från dag till samma dag. Samma tid. Så kommer man ofta ifrån väldigt stora delar av de här bråken som har varit. För det är det ni sa alldeles inledningsvis, att det är viktigt att man förbereder det här innan det blir konflikt. Att man gör upp de här reglerna och är överens med barnen. Ja, och skapar rutiner för det då. Det är ju, om man sitter och studerar varje dag 10-15 minuter, så blir det ju många bäckar små istället för att samla allting till söndag kväll. Då är man ju jättestressad och det ska hända massa saker på måndagen. Mm. Och då har man samlat på sig massa jobb också. Belöning brukar ni prata om. Vad är det för typ av belöning som, och varför är det viktigt? Belöning kan ju vara väldigt konkret, som en godisbit eller ett biobesök efter att man har klarat av vissa uppsatta mål under en hel vecka. Men ofta så är ju den bästa belöningen är ju en klapp på axeln och säga att man säger att man ser hur de har kämpat barnen. Så när man har klarat det där till exempel, så är det viktigt att tala om det också. Ja, och en ännu bättre belöning är ju om barnet själv kan känna att nu har jag gjort någonting bra. Mm. Och
ja, här blir det ju att då ser de, jag har inte frågat massor och pappa har inte blivit stressad. Precis. Och Kalle framförallt, han kan fokusera på maten nu. Ja. Men du har pratat om, hemma har ni ett schema också där ni sätter upp belöning i slutet av veckan om man har uppfört sig eller gjort sina grejer och sådär. Jo, men precis. Och där är det ju viktigt att man är konkret och tydlig med vad måste man göra för att få den här stjärnan. Mm. Att det inte ska vara någonting väldigt diffust. Utan mer som att ja, om man har gjort sin läxa så får man en stjärna för det. Och då sätter exempel. Ni upp den på schemat. Ja, ja. Ja. Och sen i slutet av veckan då, när man har fått många stjärnor, vad får man då? Då får man, ja, vi har bestämt då vad man kan få för någonting. Mm. Det finns lite olika alternativ som de får välja. Jag tror du nämnde förut något nytt litet Lego. Precis. Eller någonting sånt där. Så då finns det en morot, ett mål, en målbild. Det kan ju se olika ut för de olika barnen. Vissa vill ha Lego, andra vill ha någonting annat. Det som ofta händer när man har, det som ofta händer är att man får förhandlingssituationer när man inte har gjort upp den här strukturen. Mm. Nej, men jag behöver inte läsa läxan idag. Nej, men jag kan gå och lägga mig kvart över istället för klockan 9 eller vad det nu kan vara. Och det som ofta händer då är att man fokuserar väldigt mycket på de negativa beteendena och att det blir mycket tjat och bråk och så. Och belöning, det som vi brukar rekommendera är att man tar ett steg bort från tjat och bråk och fokuserar på de positiva beteendena istället. Vilket ofta ger mycket mer effekt. Mm. Så då har man alltid möjlighet att börja om, men inte i ett konfliktläge då? Nej, det blir väldigt svårt då. Belöning är en sak, men sen är det bland det svåraste som finns när man har gjort upp någonting och vara konsekvent. Ja. Godissituationen när man är och handlar mat, alla är hungriga, trötta. Ja. Och så har de så infernaliskt med hjälp av psykologer lagt allt godis vid kassan. Precis. Vad gör man då? Det är ett klassiskt exempel. Barn som bråkar om godis på fredag eftermiddag när alla är trötta dessutom. Och skriker och lägger sig på golvet och föräldrarna är stressade. Och det många föräldrar gör naturligt nog är att man ger med sig efter ett tag av tjat och bråk. Och det är helt som sagt naturligt för att man byggs upp en ångest och stressnivå så föräldern också i den situationen. Folk står och stirrar på mig och mitt barn skriker kanske. Men vad som händer då är att man bygger upp man belönar egentligen fel beteende. Man belönar tjatbeteendet istället för inte tjatbeteendet. Så man ökar sannolikheten för att det här tjatbeteendet återkommer nästa gång. Så vad gör man istället då? Ja, istället så ska man försöka komma överens med barnet innan i en situation där allting är lugnt och tryggt. Ska man få godis varannan gång vi går och handlar eller bara på lördagarna, vad man nu kommer överens om. Och sen håller man på det så gott det bara går i situationen och inte ge med sig. Och vad som kommer hända då om man börjar hålla på gränser som man tidigare har släppt på då och då, det är ofta att tjatet kommer bli mer. Mm. Kan man använda appen då? Man kan gå där i affären och titta på. Ja, då får man vara lite kreativ. Kanske föräldrarna som behöver den här mappen, att man håller ut. Ja, men, och det som är viktigt att komma ihåg är att tjatet kan bli mer under en period. Men sen så försvinner det ofta när man är konsekvent under en period. För man lär om, får ett omlärt beteende. Mm. Där är ju alltså, som förälder kan man också ha lite regler kring det här. Du tog upp att på lördagar äter vi godis. Barn tycker också om regler. Det blir tydligare för både barnen och för föräldrarna. Och vad som gäller. Och ett mål att ha. Hörrni, tack så mycket. Appen verkar alldeles utmärkt. Kanske man behöver, om man ska sköta sitt sexliv och se till att man har lite lust hemma.